Tjena! Vilket härligt väder det har varit idag. Galet nice. Solen skiner och det är ju alltid härligt att den gör det. Som sagt, det är ju galet. Nu börjar påskveckan och det innebär ju galet mycket röj och mycket fester. Ja, det kommer galet onsdag till söndag. Självklart, det kommer bli galet röj överallt, hela Stockholm självklart. Men självklart så talar jag om Woken. De kommer ha galet röj. De kommer öppet hela helgen. Och det kommer galna överraskningar, olika samarbeten med olika klubbar runt Stureplan. Som sagt, var där och kör en annan servettkastning och en och annan shot kommer flygande. Som sagt, som vanligt så tar ju Hamid hand om er i dörren med öppna famnar och Hesse bakom baren och Marco och självklart Bianca. Och sen tar ju Ludvig hand om musiken. Så att det är bara all in och det kommer galet med nytt ljus och nytt ljud och ja, det kommer bli kaos, det kommer bli galet röj och stämningen kommer vara på topp. Så att det får ni inte missa. Så att självklart. Det är bara tuta och köra, som tycker ni ska svänga förbi kaféet. Och där tar självklart Jonas Gauri och hela ligan där han är med. Och sen är det bara att köra all in och självklart så slutar man på topp om man vill på white. Så det är bara att köra. Det kommer galet röj på Woken idag. Så att var där eller Bit Squared eller var någon annanstans. Så det rekommenderar jag varmt. Och så tycker jag ni kör all in i kaklet idag. Då kör vi hela ligan.